Och med det så välkomnar vi upp Patrik Schröder och Hanna Kroksson som kommer att presentera en programpunkt som handlar om de så kallade demokratikraven och demokratikriterierna som vi har pratat om väldigt länge i civilsamhället. Välkomna! Tack så jättemycket och tack för att ni har kommit hit, för demokratin är väl kanske ändå det viktigaste vi har att värna och utveckla, och då passar det också rätt bra att prata om demokrativillkoren här idag. När jag var ordförande en gång i tiden för Forum och vi skrev ett av de första remissvaren på den här långa räckan utredningar så pratade vi om det som villkorad demokrati. Och det finns någonting där mellan de ordparen som jag tror betyder någonting och är rätt viktig. För det sätts rätt tydliga villkor här för vad som ska gälla. Och för några är det kanske upplevt som helt bekymmersfritt. För andra kanske det är ett bekymmer. Jag tror att det här påverkar hela civilsamhället och hur våra relationer ser ut mellan de som vill engagera sig och de organisationer som vill samarbeta med varandra på olika sätt. Så jag ska gå igenom det, och Hanna kommer också så småningom vara med i ett samtal kring det här. Det kanske inte bara blir jag som går igenom, utan vi tar det lite som från ett lastbilsflak, tänker jag. Vi skulle ju haft Christer Nylander här från kulturutskottet. Han hade tyvärr förhinder, och jag tänker mig att han hade berättat om de övergripande utgångspunkterna i varför det är viktigt att skapa demokrativillkor. Och jag är inte säker på att jag kan göra det han skulle ha sagt rättvisa här då, men som jag tolkar kärnan i vad det här handlar om så vill man inte att skattemedel ska gå till våldsbejakande antidemokratiska aktiviteter eller odemokratiska organisationer. Det är inte särskilt kontroversiellt. Det är ganska naturligt. Jag skulle säga att det på en liksom utgångspunktsnivå är oproblematiskt. När vi går igenom den här senaste utredningen så kommer vi fokusera mer på sånt som handlar då om våldsbejakande och antidemokratiska aktiviteter. Men i demokrativillkoren så finns det också ganska tydliga idéer om hur vi i civilsamhället kan eller inte kan organisera oss. Hur vi bygger upp våra organisationer och hur de blir demokratiska. Det är en av liksom grundutgångspunkterna i det här, och redan där kan jag tycka att det offentliga kommer ganska mycket för nära hur vi väljer att skapa våra organisationer i Sverige. Vi lever ändå på en tradition som räknas i hundratals år, och här kommer man in och har synpunkter på hur vi skriver våra stadgar, och det är bekymmersamt. Man vill också då få en bättre kontroll, och det tänker man sig stärker hela tilltron till systemet. Jag har satt ett frågetecken här, för jag vet inte om det är så, men det är en tydlig utgångspunkt i att det ska bli en liksom tryggare bidragsgivning som alla kan känna igen. Okej. Och i den här senaste delen då av utredandet så tittar man då på utredningsfunktioner och framförallt då en stödfunktion som ska kunna bistå beslutsorgan, myndigheter som delar ut offentliga medel i att göra utredningar. Det har varit ganska tydligt de senaste åren att den typen av utredningar har myndigheterna svårt att härbärgera. Man gör det väldigt sällan och man vet inte riktigt hur man ska gripa sig an den frågeställningen. Och det finns en rad frågor då som rör integritet i det här också. I den senaste utredningen så tänker man sig att man har löst de problemen och att man kan hantera det. Hanna, jag släpper in dig här och frågar om du har någonting i den här övergripande bilden som du vill dela också. Den på nu? Ja. Ja, men fantastiskt. Tack. Jo, men jag tänker väl att om vi också ska, vi kan ju också backa tillbaka apropå det här du säger med att det här är ganska, vi är ganska eniga om det här initiala liksom, så finns det ju också, det fanns ju också en önskan även från civilsamhället själva att stärka
stärka synen på sig själv som just en demokratiaktör och en skapare, en vidgare, en byggare av demokrati i det här landet och att bygga Sverige som ett demokratiskt land. Och att där också initierades ju samtalen om demokrativillkor. Vilka är det egentligen som skadar vår demokrati? Ska de verkligen få så stort utrymme? Och sen så på något vis har det ju svängt och de har fått enormt stort utrymme genom att vi har kikat på det här sättet. Och jag tror att just det här som du var inne nu på slutet, att ifall bättre kontroll verkligen stärker tilltron till systemet eller inte. Hittills har det ju inte gjort det, för det har ju snarare visat på den stora kompetensbristen som faktiskt finns i att kunna göra sådana här granskningar och kontroller. Och att det har blandat samman också väldigt tydligt att granska, skapa förebyggande verksamhet som gör att vi inte har brottslig verksamhet. Eller att granska civilsamhället och att det liksom på något vis har blivit samma sak, vilket ju är helt befängt. Mm. I Sverige så jobbar vi ju med utredningar och tack och lov för det. Kring demokratiutredningen eller demokrativillkoren så har det blivit en lång rad utredningar och diskussionen har pågått länge. Jag ska inte gå igenom det här i detalj, men visa ändå på att det finns ett sammanhang som de här frågorna har diskuterats i. Och det som är demokrativillkorsutredningen då har jag fetat lite grann här. Det är då 2019-35 som är liksom huvudutredningen. Och sen kom man på att det räckte inte riktigt med det, utan det fanns aspekter som man behöver titta vidare på. Och då kom det ett tilläggsdirektiv som också blev ett betänkande här, ett delbetänkande kring personuppgiftsbehandling. Ni vet, det här med GDPR är ju en ganska stor sak på många sätt. Och sen kom det ytterligare en då som utredde det här med stödfunktionen och integritetsfrågorna vidare i myndighetshanteringen då. Vi tror att det ligger en proposition här så småningom i juni, det är i alla fall vad regeringen har aviserat. Och vår utgångspunkt har varit att den behöver hållas samman. Vi behöver ha ett samlat regelverk. Vi kan inte ha olika för olika delar av myndighetsutövandet, utan det behöver få vara ett och samma som man kan förhålla sig till. Det har också varit utredningar kring föreningsfrihet, terroristorganisationer och förbud mot rasistiska organisationer. Som Hanna var inne på här då, så har vi i grunden varit positiva till att det införs något form av demokrativillkor i bidragsgivningen. Det är på den här övergripande nivån ganska oproblematiskt, ganska enkelt på många sätt. Men när man börjar grotta i det mer och mer så väcker det frågor och det finns många väldigt stora problem skulle jag säga. Inte minst då kring rättssäkerheten och vad det är som är möjligt att överklaga eller förhålla sig till kanske till och med. För man vet inte allting som kommer upp i de här utredningarna. Det där med sekretess, det är ju bra i vissa delar. Det kan vara helt förödande i andra delar. Det skapar möjligheter för myndigheter att säga saker lite svepande och man kan inte komma längre ner på djupet i var kommer de källorna ifrån eller vad är det som gör att man kan hävda någonting. Vi har hela tiden betonat då vikten av rättssäkerhetsfrågor och vi ser då tillämpningen för demokrativillkoren som central. Och jag tror kanske att vi hade hållit med Christer om mycket som han hade sagt från kulturutskottets, riksdagens utgångspunkt. Men det är ju inte där det här kommer tillämpas så småningom, utan det ska ju ner i myndighetshierarkin och sen ska det tillämpas lokalt. Och där tror jag att det finns många, många svårigheter. Ja, och igen då tillbaka till det här med kompetens, tänker jag. Att vi också, alla utgår också ifrån den verkligheten där vi befinner oss i. Där det finns mycket fördomar, där det finns mycket rykten, där det finns liksom helt lösa påståenden. Och där just det här då med icke-transparensen, eller vad man ska säga, kring vad som faktiskt är underlag för de här bedömningarna. Att man faktiskt, det finns organisationer som vittnar om att man inte ens har fått veta om man är polisanmäld, att på vilka grunder, för vad man är polisanmäld. Att det finns liksom en väldigt svag möjlighet att faktiskt förklara och reda ut saker och ting om det skulle vara så att det går. Och är saker och ting brottsliga, men då är de ju brottsliga. Då är inte det här handlar om egentligen, utan det handlar om just allt det där andra. Där det skapar stor osäkerhet, där det inte tillämpas liksom öppenhet och dialog som det ska göras med civilsamhället. Det är ju viktiga principer för all
liksom, verksamhet som det offentliga gör. Mm. Hur stort är då problemet med pengar som kommer på avigsidor från det offentliga? Ja, jag har inte lyckats förstå det. Jag vet inte. I den här senaste utredningen så pratar man om uppgifter från Säpo där man lite generellt säger att det handlar om hundratals miljoner kronor som kommer fel. Det är väldigt oklart om det är på ett decennie eller om året eller om det är i civilsamhällets organisationer eller i sånt som handlar mer om idéburen välfärd då, där det finns också skolverksamhet och den typen av verksamhet. Jag tycker att det blir svårt att förhålla sig till om de här åtgärderna är rimliga, för de slår väldigt hårt mot helheten. Men hur stort är då problemet? Det går ju att hävda såklart att inte en enda krona ska gå till något som är fel. Och det är väl en rimlig ståndpunkt, men då börjar jag genast tänka på andra transfereringssystem och hur de läcker ut pengar på felaktiga grunder på olika sätt. Och jag tänker också på Ericsson och IS och en kvarts miljard. Det är ganska mycket pengar som försvann direkt in i en verksamhet som uppenbart inte var okej på något sätt. Så jag är lite orolig för att man tar till alldeles för stora åtgärder här i förhållande till vad som är rimligt och vad som är problemet då. Man säger också i den här utredningen att om man då skapar en sån här stödfunktion så tror man att de kommer ha mycket att göra i början, men sen kommer det bli mindre och mindre och mindre att göra eftersom man då någonstans kommer rensa upp de som inte ska ha de här bidragen. Det säger väl också någonstans kanske någonting om problemet. Utredningsförslag då, det är den här utredningen vi pratar om. Rätt mottagare, granskning och integritet. Det är två huvudsakliga frågeställningar man rör sig kring. Dels är det granskningen då och den här stödfunktionen som man tänker sig ska bli en del av Centrum mot våldsbejakande extremism eller möjligen kanske en egen myndighet. Och där ska då de bidragsgivande organisationerna ha möjlighet att be om hjälp. Det är frivilligt. Man ber stödfunktionen om hjälp. Man säger på vi har ett problem här. Och så behöver man berätta lite grann hur det problemet ser ut. Man kan inte bara ha hört talas om någonting lite löst, utan det behöver finnas någonting mer. Och sen utreds det. Och jag tror man räknar med att det ska ta en månad eller två att göra en sån utredning på heltid då för en person. Så jag skulle uppfatta det som en ganska gedigen utredning ändå. Man kan nog komma fram till väldigt mycket i det. Och sen diskuterar man integritet, sekretess och förhållanden mellan myndigheter och hur man kan och inte kan dela information med varandra. Sverige är ändå en i grunden rättsstat och det där är ju frågor att ta på allvar. Och jag uppfattar det som att man resonerar kring det på ett bra sätt i utredningen när det handlar om myndigheternas förhållande sinsemellan. Ja, en sak som har dykt upp dock i liksom runt omkring det här, för jag tycker utredningen också på många sätt landar väl i ganska enkla rimliga förslag. Men runt omkring så lever vi fortfarande i en verklighet där myndigheter inte alla gånger litar på revisionsbedömningar som organisationer skickar in. Där organisationer tvingas göra om saker och ting. Där myndigheterna går rakt in i organisationer och vill ha tillgång till medlemsregister. Inte bara myndigheterna utan också Riksrevisionen är ju inne i organisationer och granskar på så sätt myndigheterna som delar ut pengar. Men det blir liksom en... Ja, det finns mycket, väldigt mycket risker med det här och hur personuppgifter ändå cirkulerar runt. Och jag tycker det är liksom, överlag så finns ju en stor tillitsbrist här till hur hela det här demokratiska systemet egentligen är uppbyggt och hur vi är vana vid att vi tar ansvar för eventuella brister i våra organisationer. Om vi kikar lite mer då på det remissvar som vi lämnade in för någon vecka sedan gemensamt från Främja, Forum, Famna, Giva Sverige och Sivos. Fem stycken hyggligt stora organisationer som innefattar rätt många delar av civilsamhället ändå. Så är vi kritiska till hur man använder en rad begrepp i den här utredningen. Ett sånt som har varit ett återkommande bekymmer i hela demokrativillkorsutredningen, det handlar om företrädare.
och vem som är en företrädare för en organisation. Är det högsta ordföranden? Är det cirkelledaren? Är det fotbollsledaren på planen? Vem är det som är att betrakta som en företrädare? Det är ganska bristfälliga definitioner av det, skulle jag säga. Och det är här också som det kan bli ganska svårhanterliga ansvarskedjor i en organisation. Man kan också fråga sig, när är man en företrädare? Det förekom väl här i påskas att det fanns någon som var ute och kastade sten och hade en hoodie, tröja, t-shirt, någonting på sig med en föreningslogotyp på. Det kan man ju se som rätt dåligt omdöme på många sätt, men var hen en företrädare i det sammanhanget? Oklart för mig. Man pratar heller inte särskilt tydligt om vad kopplingar mellan olika människor, relationer är för någonting. Om det finns en koppling mellan en person, en företrädare och våldsbejakande extremism. Vad är då den här kopplingen? Är det rimligt att om man är bokförd, skriven på samma adress som en annan människa som uppenbarligen har någon form av relation till ett sådant sammanhang, om man själv sitter med i en föreningsstyrelse, kanske till och med ordförande, existerar det då en sån koppling? Det är oklart för mig. Ja, men då vill jag verkligen backa tillbaka till igen det som jag sa. Jag tycker det kopplar an till vad du säger också, absolut, kring det här med vem som är företrädare och vem som egentligen liksom, ja, men är en organisation utåt. För det har ju vi väldigt tydliga regler för. Vi har väldigt tydliga beslut för det. Men vi har årsmötesstrukturer, vi har valberedningar, vi har medlemmar som fattar beslut, vi har styrelser som får ansvar för bestämda perioder, vi har revisorer som granskar de här. Många av oss är aktiva i organisationer som dessutom har flera olika nivåer, där det också såklart väcker de här frågorna. Är det en ideell ledare i en lokal avdelning någonstans? Hur ska det påverka riksplanet eller rent av paraplyplanet som jag jobbar på, som jobbar på landsrådet för Sveriges ungdomsorganisationer? Ifall då en ung konfirmandledare till exempel beter sig på ett olämpligt sätt, hur och i vilken ordning ska det här utredas? Jag tycker det är fullständigt orimligt att det är myndigheten som ska gå in först. Självklart ska medlemmarna i den organisationen gå in först. Och sen om det då är en lokal avdelning och de inte fixar det här, då ska ju en regional eller nationell avdelning gå in och ta hand om det. Och i slutändan så måste ju vi då som ytterligare organisationer bestämma oss för, är detta en organisation som vi vill ha i våran? Har vi en bra relation? Ibland, ofta har vi det, annars hade de inte varit medlemmar. Och vi måste också kunna säga, nej, men nu gör vi slut, för nu funkar inte den här relationen längre. Och det, som sagt, finns ju strukturer för det som är demokratiska. Apropå det här om hur stort problemet är, så tycker jag att alla de här utredningarna som du räddade upp här innan, Patrik, har ju också visat det och sagt att det är ett väldigt, väldigt litet problem. Den demokratiska uppbyggnaden i det svenska civilsamhället är väldigt god, väldigt bra. Då behöver också civilsamhället själva få ansvar och ta hand om sina demokratiska utmaningar, som absolut kan finnas, men som man måste få lov att ta hand om, för annars faller hela poängen med hur vi har byggt upp oss. Den här stödfunktionen då, vi föredrar att man har den här typen av stödfunktion framför att enskilda myndigheter försöker hantera det på bästa sätt när de behöver göra det. För vi ser inte att bästa sätt har varit särskilt bra och definitivt inte särskilt rättssäkert. Men i utredningen så säger man ingenting om att det behövs någon form av kunskap kring civilsamhällets arbete och organisationer, utan man är inne på att där ska det finnas kompetens kring sånt som handlar då om våldsbejakande extremism, terrorism, sådana bitar. Jag tror att man behöver också ha en förståelse för vad våra organisationer är, hur vi arbetar, hur vi hänger ihop och inte hänger ihop, för att kunna göra sådana utredningar på ett rimligt sätt.
Jag tänker att där är det ju också faktiskt ganska viktigt nu att man säger att den här stödfunktionen hamnar just hos Brottsförebyggande rådet. För det är en brottsförebyggande utredningsenhet. Och den kompetensen kanske inte finns på alla myndigheter. Kanske behöver den inte göra det. Men det är det de måste, det är det som är deras jobb. Då ska inte heller andra myndigheter blanda in dem i saker och ting som inte är brottsförebyggande. Utan att det är tydligt vad deras uppdrag är. Men självklart så behöver de ju en förbättrad kompetens, eller det måste finnas ett kompetenskrav på civilsamhällets förståelse och kompetens. Det måste också finnas en väldigt tydlig kunskap och kännedom om vilka principer som även Brottsförebyggande rådet behöver förhålla sig till när det kommer till civilsamhället. Och då är ju dialog igen och oberoende, öppenhet, långsiktighet jätteviktiga för det här arbetet, annars så kommer det inte fungera. Här diskuterar man i utredningen om det är så att det här sammanhanget, stödfunktionen då, också borde bli en egen myndighet. Det är inte utrett, utan det behöver antagligen utredas i så fall ytterligare. Men vi har sagt att om det skulle vara så att den blir det, då behöver det också finnas ett insynsråd. Och det behöver finnas företrädare från våran del av världen med där också för att ha någon form av insyn i det. Det finns en rad saker som man inte tar upp i utredningen och som jag ser den som en stor brist, för om man tänker sig att det här ska gälla på det hela taget och all bidragsgivning som förekommer till civilsamhället, så har man till exempel ganska mycket pengar som går till internationellt arbete, sånt som går till, genom Sida, genom ramorganisationer, genom Forum Syd vidare till andra organisationer, och där verksamheten ligger internationellt. Det diskuteras inte nästan överhuvudtaget. Man nämner att Sida och UD ju då har en internationellt utblick, internationella kontakter, men det är ju de som kommer be om det här stödet, så det blir lite grann av ett cirkelresonemang där. Men det utrymmet för civilsamhällesorganisationer ser ju olika ut i olika delar av världen, och jag är ganska mycket oroad för hur den där biten skulle kunna gå ut och fungera då internationellt, om man tänker sig att den här stödfunktionen då, som säkerligen kommer att ha bra kontakter med Säpo, våra säkerhetstjänster i Sverige, behöver ställa en fråga till en annan säkerhetstjänst i ett annat land om en organisation, om en person, om en verksamhet. Hur kommer de svaren komma in i det här systemet? Hur kommer vi överhuvudtaget ha en kunskap om att de där bitarna händer? Och man behöver ju inte gå till de mest extrema länderna i världen för att se att det många gånger finns en avsida mot civilsamhällets organisationer och den verksamhet som vi bedriver. Ni kommer ju senare idag få träffa någon av våra partners från LSU, just som absolut inte längre kan verka i sitt eget land längre, nämligen Belarus. Och det är ju naturligtvis jätteproblematiskt det här. Humanitärt arbete är en helt egen del då, där ju pengar ska gå till de som behöver det mest, oavsett vilka de är eller vad de står för, utan det är behov som styr där, resoneras inte överhuvudtaget. Viktigt att kunna bemöta de här granskningarna såklart som ett helt eget frågepaket. Där säger man att det som är stödfunktionen då är en stödfunktion till myndigheten som ska ge bidrag. Och det är bidragsgivande myndighet som självständigt tar beslut. Man behöver inte gå på det stödfunktionen säger. Det sägs snarare att man måste göra en helhetsbedömning av arbetet som man då har gjort på olika sätt i förhållande till en granskning. Jag tror att det kommer kräva ganska mycket för en myndighet att gå emot vad stödfunktionen kommer fram till, säger, antyder på olika sätt. Det kommer nog väga ganska så tungt. Och när man sen då blir intresserad som organisation som är granskad att överklaga ett beslut, så är det inte just precis då stödfunktionens utlåtande som man kan överklaga eller förhålla sig till mer direkt, utan det är bidragsgivningen. Så får man ett avslag på ett bidrag som går att överklaga, då kan man överklaga det, och då finns det här med som en del i det då. Men hur det där kommer gå till i praktiken, det vet jag inte riktigt faktiskt. Nej. Och där, alltså igen, så här, tillbaka till kompetensen är så enormt viktig. För vi behöver ju också kolla på vad är normerande, vad är faktiskt lagstiftning. Det här med rättssäkerheten är otroligt viktigt. Och vad är liksom, det finns väldigt mycket just nu som tyder ändå på att mycket av bidragsgivningen faktiskt präglas av mer oro, mer brist på kunskap,
rasistiska strukturer i samhället och på myndigheterna, andra exkluderande faktorer som gör att man helt enkelt inte kan tillräckligt mycket för att göra rättvisa bedömningar. Och just det här som du, jag tänkte också nu på det här som du var inne på i början kring likriktigheten eller liksom att saker och ting blir likadana. Det kan ju inte vara meningen att civilsamhället ska se exakt likadant ut eller att människor ska engagera sig för exakt samma saker i exakt likadana organisationer. Så att för att vi också ska värna mångfalden, det är en princip som jag inte har lyft hittills men som jag vill lyfta nu. För att vi ska liksom värna möjligheten för människor att engagera sig för det de faktiskt tror på, det de jobbar med och att vi ska värna då organiseringsfriheten. Så måste man ju också verkligen kunna se, är detta en mångfaldsyttring? Är detta någonting som stärker vår demokrati egentligen? För det, vi tycker att det är någonting gott att vi kan organisera oss för olika åsikter. Eller är det någonting som faktiskt är farligt och brottsligt och hindrar vår demokrati? Vidgade demokratin eller skadade demokratin? Och det, ja, det där är ju jättestora frågor som man måste ta på allvar. Den här utredningen då, den fokuserar ju på det som är våldsbejakande extremism, stödfunktion, terror, de bitarna. Men det finns ju också de delarna som handlar om hur vi då organiserar oss. Och där har MUCF mer av ett ansvar och det diskuteras roller och relationer mellan stödfunktion och MUCF. Alltså den myndighet som jobbar med ungdomsfrågor och civilsamhällesfrågor. Och där uppfattar jag det som att MUCF då inte ska ha så mycket att göra med den delen som är stödfunktionen. Däremot granskningen av organisationer och hur vi fungerar ska de ha det. Men där gör de inte utredningarna utan där ligger det mer då på bidragsgivande myndigheter. Och i det sammanhanget så är ju kommuner också en sån. Och där är det ju tolkningen av våra stadgar och hur det ska gå till. Vi kan ju inte få olika tolkningar av våra stadgar i olika delar av landet för vi har bara ett papper. Vi kan inte skriva om dem utifrån vad olika myndigheter vill på olika ställen. Och redan där är man ju liksom lite för djupt ner och tittar på vad vi gör och hur vi fungerar. Så jag tror att man har kommit för nära helt enkelt. Ja, men det finns ju skrivningar idag till exempel som säger att jobba för att värna demokratins idéer också innebär såklart att man jobbar för jämställdhet. Det kan man göra på väldigt många olika sätt. Till exempel kan man ha separatistiska organisationer eller verksamheter. Det skulle ju i vissa tolkningar kunna tolkas radikalt emot jämställdhet. Jag vet att jag har suttit med organisationer som har sagt att men det är svinbra om vi kan kräva att det ska vara 50% tjejer och 50% killar på alla verksamheter. Och jag bara, tycker ni verkligen det? Alltså på riktigt. Och så börjar man tänka och klura och fundera. Och nej, alltså det är ju såklart inte någon vidare bra idé. Inte bara för att det finns mer än tjejer och killar. Utan vi också måste erkänna att det finns personer som inte identifierar sig på det sättet. Och att det liksom inte får bli en skadande struktur. Men jag tycker ju också att hela idén med att man ska kunna samlas som tjej, som ung, som pensionär, som liksom född i ett annat land för att jobba med sina kulturella rötter. Allt det här är så otroligt viktigt för att man ska skapa trygga medborgare och för att man ska skapa tillit i samhället, lära sig om sig själv, lära sig om andra. Och då kan vi liksom inte heller så här råka hamna i en diskussion om det är viktigt att den här panelen funkar bara för att vi identifierar Patrik som kille och mig som kvinna. Mm. Till exempel. Om vi tittar på konsekvenser då så har det såklart gjorts en konsekvensanalys i den här utredningen också. Och den handlar helt och hållet om hur myndigheterna arbetar och förhåller sig till det här och inte överhuvudtaget vad det kommer innebära för våra organisationer då och vårt arbete. Om vi knyter ihop då med vad är slutklämmen? För mig är det att jag tror att de här demokrativillkoren verkligen riskerar att försvåra samarbete mellan våra organisationer, engagemang i våra organisationer och skapa i värsta hand i ett förkontrollerande. Är den här individen lämplig att bli ordförande i vår lokalförening? Okej, vi googlar lite grann, vi pratar runt lite grann. Är den okej eller inte? Är den här tilltänkta samarbetsparten möjlig för oss att samarbeta med? Ja, vi kollar runt lite grann. Jag tror att om vi börjar göra det här på förhand, då är vi på ett riktigt dåligt ställe i vår fortsatta utveckling. Utan vi behöver fortsätta hålla i vår tillit mellan varandra och mellan människor och bjuda in för att få mer engagemang, mer mångfald. Jag
tycker vi inte det där funkar, då får vi väl bli bättre på att utbilda våra valberedningar. Alltså det är det som är vår metod och den måste vi ju värna. Mm. Det här remissvaret gick ut i Forums nyhetsbrev igår och där finns det möjlighet att ta del av det också då. Och jag uppmuntrar er alla att också skicka in era egna remissvar. Är ni inte en remissinstans så kan ni ändå göra det. Skicka in en spontan remiss. Klipp och klistra, formulera eget, visa att det finns ett engagemang kring de här frågorna och vi är oroade. Tyvärr verkar det också som att det är många som väljer att avstå från att kommentera på den här utredningen. Och jag tror att det kan vara att man blir lite skrämd av exemplen, att man tänker att det här är inte relevant för oss. Och möjligen också då att man kanske tycker att själva lagskrivningsförslagen ja, men kanske inte är allt för farligt. Eller liksom så. Och fundera då på att liksom just nyansera och visa vad det här skulle kunna få för konsekvenser för er på ett annat plan. Hur de här diskussionerna förs och hur tillämpning och implementeringen då faktiskt kommer bli. Spännande. Väldigt spännande. Ja, vi har egentligen bara en minut på oss att ställa våra frågor. Vi hade många frågor. Det är kärnan. men jag tänker egentligen att jag väljer en fråga som ni får svara kort på. Ni har ju båda varit engagerade i just den här, de här utredningarna som vi fick höra så har det föregåtts av flera andra. Och LSU specifikt har ju också varit med, eller varit en av de organisationer som har velat införa. Och det sa ju du också, Patrik. När man ville göra det här, ett, hade man en konsekvensanalys för att det här skulle kunna hända? LSU har ju en medlemsorganisation som var tvungen att lägga ner på grund av liksom, osanna rykten, så att säga. Och det andra, är demokrativillkoren demokratiska? Patrik, vill du börja? Ja, alltså jag tror att när det här började diskuteras så såg vi övergripande generellt det här är nog en bra idé. Sen har det lassats på då, utredning på utredning på utredning och vi har kommit liksom längre ner i hur tillämpning kan tänkas se ut. Och där blir det mer och mer skrämmande skulle jag säga. Mm. Och det är där någonstans problemen finns i huvudsak tror jag. Vi är ju alla överens om att pengar ska gå till rätt saker. Det är inget som är konstigt. Men när man kommer till hur den här kontrollen då från myndigheternas sida ska se ut och vad som förväntas av oss att möjligen kontrollera så blir det inte bra. Ja, och jag tror att LSU och jag själv också för den delen har underskattat kanske hur liksom tillämpningen påverkas av andra faktorer än vad faktiskt som står. Alltså det vi ser nu, alltså hur viktigt det är att människorna i tillämpningen inte bär på rasistiska idéer om hur världen är beskaffad till exempel. Och samtidigt så erkänner vi samtiden som en postkolonial tid. Och då måste vi också erkänna att alla bär vi på rasistiska strukturer. Och det har då på något vis tyvärr kanske då för stor påverkan på hur tillämpningen här skulle gå till. Vi räknade ju med att det var just att vi skulle kunna bli en mer antirasistisk kraft om det här tillämpades. Nu är jag väldigt orolig och tveksam till att det är det som skulle bli utfallet om det blir på det här sättet. Men det var det vi hoppades på. Det var det vi trodde. Och det här är ju också någonting som vi kan ta med oss ut i diskussionerna i liksom pauserna, minglet. Vi har ju, förra regeringen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet var ju den första regeringen som egentligen erkände att vi har en strukturell rasistisk samtid också. Och som också var den första feministiska regeringen. Och då i samband med att vi har många civilsamhällesorganisationer som nu profilerar sig som antirasistiska så är det viktigt att vi också har antirasistiska riskanalyser, så att säga. Det oftast är det ju liksom de här föreställningarna som vi bär med oss i det vardagliga arbetet som påverkar utfallen för bidragshanteringen. Tack snälla! Ja, tack så jättemycket. Jag hatar att avbryta den här diskussionen. Men väldigt intressant. Och tack för all kunskap som vi fick till oss. Min kära chef, VD, sitter ju där. Så det här kommer ju också säkert kunna diskuteras inom våra, till exempel för
förortsrörelser och så vidare som är paraplyorganisationer. Så det här berör ju verkligen vårt vardagliga arbete som vi arbetar. Så det är tack så jättemycket för att vi fick få den kunskapen utav er. Tack så mycket.